How are you, Alma? Nervous? Why? It's football. It is one more game, and you like to play games. Here we'll press for take the ball. If you can take the ball in the opponent off field, for sure, is always more positive than take the ball in our off field. So, that's it about the offensive organization. Is what you already work. What you already work. Find the spaces in the front, principally. What. Let's go.
create more the ball. You're doing really, really well. Let's keep with the same ideas what you have, the same ideas what you have in the game model, what you're working, what you're training, same commitment, same attitude. It's try. As I said in the beginning, of course, some... flera spelare. Men idag går den här spelaren till en spelare som sprang där uppe som en illar, som Kim skulle säga. Till, jag tror också, vad heter det, fixa till sparken till oss. Ida. Jag menar bara, vad tycker du om matchen? Det var ju jämnt och, jämnt och hårt det där, men bara av att ta segern på sist. Ja, men jag tyckte att, vad heter det, laget var ett hårt lag. Att det var nog en av de tuffaste vi har haft här. Precis. Och de har jättebra tempo och så. Ja. Vad tror du att det beror på att ni har börjat så här? Så här starkt? Jag menar, det har ju varit väldigt övertygande spel som jag har lagt. Mm, men jag tycker att Bruno har haft jättebra övningar och förklarat jättebra. Ja. Och alla är intresserade och vill spela, så då blir det motstånd.